Ça nous donne beaucoup de joie de voir les femmes redevenir encore heureuses et elles ont envie de revivre et de faire la vie, refaire leur vie, c'est vraiment impressionnant. Na mtu kama alipata shida, akirudisha ile furaha, nampatia na nguvu ya kuendelea maisha na kutumika kama mwingine. Upprättade liv, värdiga liv, livsglädje. Det finns en väg tillbaka för de glömda kvinnorna i östra Kongo-Kinshasa. De våldtagna, de stigmatiserade, de utstötta. Det är ingen enkel väg, men den finns. Den värsta humanitära konflikten efter det andra världskriget har kostat omkring 4 miljoner liv. Hundratusentals kvinnor och barn har utsatts för våldtäkter vars utstuderade brutalitet inte går att beskriva. Mitt i krishärden i Bukavu finns Panzi-sjukhuset. Det drivs av den svenska pingströrelsens systerkyrka CEPAC. Där har man specialiserat sig på att operera och rehabilitera offren för de militära gruppernas sexuella våld. Det arbetet är ett PMU-projekt som i huvudsak finansieras av ECHO, EUs humanitära organ. Les malades continuent à venir presque au même rythme. Je pense que cela peut-être est dû au grand nombre qui n'a pas encore eu de soins dans des villages, même si peut-être le nombre de poches de violence ont diminué, mais il y a eu un très grand nombre de violés qui n'ont jamais accédé aux soins. Et l'hôpital ayant une capacité réduite, donc au niveau de l'hôpital, la situation est presque la même. Je pense que nous avons fait une étude avec Harvard University, ici. Et ce que l'on peut constater, c'est que ce qui viole, ça représente à peu près, parmi les civils, c'est moins de 2%. Et je crois que la grande crainte, c'est que toujours que ça devienne quelque chose qu'on banalise et que la population puisse considérer que c'est quelque chose qui s'est fait normalement. Et ça, nous avons peur. En av dem som fått hjälp på Panzi-sjukhuset är 15-åriga Emilian. Hennes historia är fruktansvärd, men långt ifrån unik. Tani niliendaka kwa masomo, nikasoma mzuri, kisha nikarudia. Sasa nilirudia tuko bafie 6. Sasa tulifikaka munjia, tukakutana na baaskari 7. Sasa tulikutanaka na wale baaskari, bakatambia sasa tubasaidie mizigo, walikwenda kwa mizigo wa kidogo kidogo. Tukawasaidia kule mizigo, bakatambia bataturudishia mbele. Tukawasaidia. Wakati tulifika munjia, tukaambia mturudishe basi, sasa atuafike kwenye tutawarudishia. Sasa vile ndio mnasema, wakaanza wakatosha kama ile manguo zote zilikuwa nazo na makae wakatupa, na uniform wakatosha, wakaniweka. Wakati tulikuwa hapa hali tukaanza tukabakia tu. Tukaambia ni nini? Mbona mturudishe? Sasa vile ndio kasema, wakaanza na pale wakaanza lalia na shi. Wakaanza lala na shie. Weko nalala na shie, sisi tuko tunatoka damu shie wote. Emilian var bara 13 år när hon och hennes 5 skolkamrater utsattes för övergreppet. 2 av flickorna dödades, eller slaktades som Emilian säger. Själv lyckades hon ta sig därifrån och räddades av pastorsfamiljen i en by. Emilians späda tonårskropp är hoplappad, men själens sår är mer svårläkta. Hon har haft mycket svårt att ta till sig det barn som är ett resultat av soldaternas övergrepp. Mais sur le plan psychologique, lorsqu'on a eu la torture sexuelle, lorsqu'on a eu la torture psychologique, je crois que c'est difficile de dire combien de temps ça va prendre pour chaque personne avant de guérir. Parce que vous savez que les femmes ici sont très vulnérables. Et je crois que lorsqu'elles n'ont pas un logis, elles n'ont pas une maison, un petit toit pour
se protéger. Lorsqu'ils ne peuvent pas manger, lorsque les enfants ne peuvent pas aller à l'école, les enfants ne peuvent pas manger, leur vulnérabilité augmente encore davantage. På Dorcas, kvinnocentret som byggts och drivs med pengar från PMU Interlifes julinsamling 2006, har Emilian funnit en fristad. Hon ska nu fortsätta sin skolgång medan sonen Moi blir omhändertagen på centret. Till Dorcas kommer våldtagna kvinnor som behandlats på Panzisjukhuset och som inte kan eller får återvända hem. En del bor på centret, andra hyr en enkel bostad i närheten. De får utbildning i kvinnors och barns rättigheter. Analfabeter lär sig läsa och skriva. En kort yrkeskurs ger möjlighet till mikrolån och en egen rörelse. Här lär man sig sy, tillverka tvål, färga batiktyg, baka och annat som ger en möjlighet till försörjning. Shabaha kabisa yetu kubwa ni hawa wamama wajitegemee binafsi kwa kazi mbalimbali wanafanya, na kwa mwisho waache santre warudi kwao na waendelee kufanya hizi kazi tuliwapatia juu ya maisha ya jamaa yao na wao binafsi. I april 2008 hade Dorcas registrerat 1300 våldtagna kvinnor som fått vård på Panzisjukhuset och är i behov av skydd och fortsatt hjälp. Genom dessa kvinnor har 3000 barn anknytning till projektet. De som återvänder till sina hembyar förmedlar sin nyförvärvade kunskap till andra, och Dorcas släpper inte taget om dem. Bila msaada ya kuendelesha ile tuliwafundisha, nadhani itakuwa kama tumeanza kazi ama kujenga nyumba na tuimalize. Nadhani tutaendelea kuwahudumia mpaka pale tunaona nao wanaweza sasa kuendelesha peke yao. Puisque c'est triste de soigner les gens guéris, elles sont contentes d'être guéries, et les jeter sur la rue, ça nous faisait beaucoup mal. Mais aujourd'hui, nous avons quand même un programme qui essaye de leur redonner une nouvelle vie, et je crois que ça c'est quelque chose qui nous fait beaucoup de bien. När vi träffade Justine Sirire hösten 2006 hade hon blivit brutalt våldtagen 2 gånger och opererad 5 gånger. I filmen Kongos kvinnor, männens slagfält, riktade hon en vädjan till världen. Mimi kama mkazi wa Bunyakiri ninalia sana kwenu, sababu ni nyinyi mnaweza kutusaidia kusudi wale waadui warudie kwao, ili amani ipate kurudia kwetu. Ni ile tu ninawaomba sana mtusaidie kabisa. Nyuma ya kupata matunzo hapa hospitalini Panzi, nilirudi kijijini. Lakini kufika kule niliona hakuna amani, hakuna usalama kwa wandugu, kwa marafiki, hata kwa jirani. Sasa mume wangu alinipokea kwa wasiwasi, haikukua kama vile mbele, na mpaka hivi yeye alinipokea, lakini si kwa furaha. Lakini sababu yeye aliwaza kama huyu mwanamke amekwisha kubakwa huyu. Na kuna mara iko na magonjwa mengi sana, saa vile sida. Lakini wakati nilipimwa na waganga hapa Panzi, nikaenda kumfasiria kama mimi sina ugonjwa, lakini unipokee. Na pale jua alisikia mimi sina sida, akanipokea. Na ile kutokuzaa yangu ni ingine magumu, sababu jamaa yenye ilinioa mimi, ilitoa mali yake kwa kunioa, haifurahi sababu mimi nazaa mtoto mmoja tu. Kwa Afrika kama mtu hajazaa watoto 12 hawajui kama mtu alizaa. Na pale wanaendelea kuchochea mume wangu, fukuza huyu mwanamke. Wakati jamaa yake inaendelea kumpatia ile moyo ya mbaya kama nifukuze,
yeye anaendelea kubaki na ile moyo ya huruma kwangu na ya mapendo, sababu alinipenda ningali mtoto, nilikuwa bado na miaka 19, tukafanya ndoa naye. Sasa ni ile tu angali anachungaka. Huyu ni bibi yangu wa ndoa, sijue mimi naweza jitosha kwa yeye namna gani. Njoo vile wakati wanamwambia ufukuze tu bibi wewe wa pili, yeye anabaki kabisa na kilio analia. Sasa mimi kwa kijiji changu, mimi nimepata kosa sasa 2. Sababu niliweza kubakwa mbele, na ya pili siwezi tena kuzaa. Ile ni magumu sana. Sedan vi träffade Justine på det nya kvinnocentret har hon flyttat med man och son till ett litet hus i Bukavu. Tack vare stödet från Sverige har hon fått utbildning och börjat med försäljning på en marknad. Nu kan hon hoppas på ett lugnare och tryggare liv för sig och sin lilla familj. Na nyuma ya matunzo wanafundishwa kazi. Na ile kazi inawasaidia, na tumewafuata kipsikolojia. Wale walikuwa na machozi leo wanaanza kucheza. Nadhani ukiangalia utaona wanakuwa na furaha. Joanne Mukuina kanske inte dansar, men hon har fått livsmodet tillbaka. Bara det är ett mirakel. Hon och andra kvinnor från byn fördes bort av soldater som utsatte dem för fruktansvärda upprepade övergrepp. Joanne var höggravid och miste sitt barn i våldtäkterna. I 5 dygn låg hon bunden med utspärrade armar och ben, utan mat eller vatten. Hon överlevde och kom så småningom till Panzisjukhuset där hon fick vård. Hennes man ville inte ta henne tillbaka. Men med utbildningen och mikrokrediterna från Dorcas kan livet ändå gå vidare. Nilijifunza kazi ya kushona, utiri, nilijifunza kupiga hii mikate, nikajifunza kupiga ndazi, nikajifunza pia kisi ya kuchuruza ule mavitu. Ninapata faida kidogo, ninalipa hii nyumba, ingine mali kidogo ninalangula nayo, na ninauza farini ya kupiga hii. Wakati ujao, basi Mungu mwenyewe tu anajua gisi atanipangia. Juu sijue namna gani itakuwa kule mbele, ni magumu tu sababu sijue wakati ndaiza toka hapa, sina ile nguvu ya kwenda natembea sababu operation inakuwa mingi sana kwangu. Kama hakuna Centre Dorcas, maisha yangu ni nini? Basi hii kazi walinipa, ndajaribu kujikaza kuitumika kwa ile kazi walinifundisha. Dorcas ger utsatta kvinnor och barn en ny chans här i livet. Det sker i nära samarbete med Panzisjukhuset, vars överläkare Dennis Mukwege vigt sitt liv åt deras sak. Inte bara som läkare utan också som en allt viktigare opinionsbildare. Je pense qu'il y a une petite fenêtre d'espoir. J'ai été invité au Congrès américain pour faire un témoignage. Je vois que quand même les responsables, les leaders de ce monde commencent quand même à se poser la question comment ça se passe et que le monde ne réagit pas. C'est une petite fenêtre mais d'espoir, et je crois qu'il faut essayer de l'agrandir.